istället och upp på trottoarerna. Den som inte åtlyder denna befallning kommer att misstänkas och rapporteras för brottet hörsamhet på polismakten. Detta är en av polisen meddelad ordningshållande befallning. Lämna körbanan och övergångsstället. Gå upp på trottoarerna. Den som inte åtlyder denna befallning kommer att misstänkas och rapporteras för brottet hörsamhet på polismakten. Detta är en av polisen meddelad ordningshållande befallning. Lämna körbanan och övergångsstället. Gå upp på trottoarerna. Den som inte åtlyder denna befallning kommer att misstänkas och rapporteras för brottet hörsamhet på polismakten. Detta är en av polisen meddelad ordningshållande befallning. Lämna körbanan och övergångsstället. Gå upp på trottoarerna. Den som inte åtlyder denna befallning kommer att misstänkas och rapporteras för brottet hörsamhet på polismakten. Detta är en av polisen meddelad ordningshållande befallning. Lämna körbanan och övergångsstället. Gå upp på trottoarerna.